Det var en humorgrupp i tv som gjorde en sketch om att man skulle bära hjälm hemma. Hjälm hemma. Ja. I Sverige vet man inte riktigt. Ja, statistiskt sett så är hjälplighetsgraden och utnyttjandebenägenheten vid den här typen av företeelser och i tv-debatten om yttermått framförs krav kring svenska tamburer och hemskyddet och fritidslagen är åsidosatt och den lämplighetsgradering som bör råda i hemmiljöer, ja, 8 miljoner invånare i Sverige lever farligt hemma och så löpsedel och kvällstidningen, miljoner i osäkerhet. I Sverige, det vet man inte riktigt. Det kan vara någon som hittar på någonting som är alldeles tokigt och så, ja, alla våra institutioner är byggda så att det som är objektivt, ja, det ska mätas på samma villkor som allt annat som inte är det och så plötsligt så, ja, där kan mycket underligt hända. Vi inom försäkringsbranschen ser också mycket positivt på detta. Vår kampanj kommer att erbjuda 5-punktsbälten hemma i soffan. Alltså säkerhetsbälten framför tvn. Och så alla bevis då för det, va? Det finns ju en procentuell chans att taket verkligen kan ramla in, va? Det går ju inte att motsäga. Och sen, ja, alla möjliga sorters idéer kan där expandera över alla möjliga trösklar. Bara det verkar bra, präktigt, riktigt. Rätt i någon sorts allas intresse. Och varför ska man inte göra någonting bra? Har ni tänkt på det? Det är som att det bra lever någon sorts alldeles extra liten speciellt liv för sig själv genom det. En liten spalt. För ja, det är ju så bra. Och är det bra, varför ska man prata emot det då? Ja, men det säger väl sig själv att det bra är bra. Men om det är bra, ska vi väl ha mer av det då? Ja, men ni ska väl ha mer av det dåliga, det... Där kan det bra expandera över alla möjliga gränser. För det är ju så bra. Vår gemensamma riktning. Varför ifrågasätta den, va? Ja, men det är väl så vi ska ha det, det är bra det. Och där kan det bra pysa motståndslöst över varenda tröskel som liten grön gas som bara forsar vidare av sig själv, alltså. Men redaktören, hur blir det här? Skulle det dåliga då, är det... Ja, men det går ju inte, vi kan ju inte... I Sverige vet man inte riktigt. Det är så ofta som någon hittar på lite vad som helst är det bra och så frågasätts det inte alls på samma sätt som allt det andra. Det bara fortsätter. Och plötsligt kan man stå inför något som är alldeles långt borta. Alltså. Vad har de hittat på nu då? Det bra har glidit över i något dåligt. Men vänta nu här nu. Alltså, det bra är väl det bra... Skulle det vara dåligt då? Det bra kan väl inte vara det dåliga? Vad blir det här? Thank you.
Ja. Det verkar som att det finns någon sorts inbyggt, självklart, alldeles automatiserat om och kring det vi tycker är bra. Det är bra, det vet väl alla. Alla olika rättegångar i minuten, alltså. Vad som helst. Åratal av arbete med något kanske. Försöktester, undersökningar och allvar och så. Kommer någon i kontakt med och så. Det var väl ingenting, inget särskilt. Nej, inget bra. Och tyck och smak har vi ju lärt oss. Tränat på det vi tycker i åratal. Det är svårt att kritisera den där inbyggda självklarheten i det där. Något ska vara bra. Stämma väl överens med hur det redan är. Va? Inte för häftigt. Gå inte över för många gränser. En logisk löpa som mera bara följer med. Rätt. Något som ur en helt annan dimension kanske är helt fel också. Men det bra har alltid en sorts inbyggd expanderande integritet. Och det finns också så mycket dåliga saker som kan bli upphöjda till någon sorts ny nivå, va? Man vänder perspektiven. Det dåliga kan vara så dåligt att det blir lite intressant dåligt, ja, så att det nästan tangerar det bra, va? Man kan till exempel få ett kalkonpris. Man upphöjer det dåliga för att det är så intressant dåligt. Men motsatsen också naturligtvis. Det verkligt mänskligt stora inom konsten har oftast haft stora problem att göra sin stämma hörd. Många av de största mänskliga erövringarna i historien, ja, nej, det är inte bra. Nej, han har, ja, du förstår, jag känner, nej, jag får säga att Platon, Spinoza, Schopenhauer, Beethoven, Mozart, Strindberg, Rachmaninoff, alla de där, nej, det är inte bra. Nej. Det som de har skapat ser inte ut som det ska. Eller tänk alla de där bokförlagsbreven som William Faulkner fick. Sluta och skriv. Det ni gör är alldeles värdelöst. Det är som att så mycket i vår kultur liksom har tappat alla sina värdehierarkier. Då, på den tiden, var det det goda och de eviga sanningarna som var det bra. Nu, ja, vem vet det. Vad är det den här veckan? Nu. Det handlar om att synas, att vinna, att vara en produkt. Förr. Då var det oftast mest det insiktsfulla, de eviga värdena. Ja, det var det man fick priserna för då. Men nu. Moral. Och bra och dåligt nu. Det som flimrar förbi, det som inte spelar någon särskild roll, det som passerar. Det som för över allt in i nästa. Kanske vår tid är lite liten.
svår tid. Hur är man när man är bra då? Det här som passerar i tiden. Vilken image ska man välja? Hur gör man så man syns? Styla. Det är som att det finns en hierarki av trovärdighet i det här med att jag bara det som ser ut utanpå. Trovärdigheten finns i alla de där maneren som man blir tilltrodd genom. Ofta verkar som något istället för att vara det. Sorts maner överallt. Det kolsvarta eller slipsen och signalerna så här. Vårt förtroende och vårt är samma sak. Vi ser lika ut och är vi samma. Ja, men vänta nu. Ja, hur gör man? Man ska, alltså, om man är, alltså, inte för personligt, man stöper om sig själv tillsammans ungefär, va? Man vill ju vara med så där hejigt och vinnande, va? Och hur gör man? Man är lite offensiv så där, va? Så, tjena Greta, vad har du för färg på kalsongerna? Alltså, inte så. Ja, men så här, gå före i kön då, hur gör man det? Sådär, man verkar viktig, va? Men alla de andra ser inte så viktiga ut, eller ska man vara stammig, så. Jaha, hur är det man, då man går för kön, så. Jaha, 100 gånger i samma ställe, är det så? Ska man träffa samma människor hela tiden, tillbaka dit om och om igen, då måste man det, va? Men vad tråkigt, det är ju löpande bandet fast på krogen, va? Jaha, ja, ja, tjena, hej, gå före. Du kommer inte in här. Nej, alltså nej. Jag blir inte ledsen för att jag inte får komma in alls. Jag har bara stått här i flera timmar och alla går före. Så. Men, alltså jag får inte stå här heller. Men hur blir man viktig då? Hur gör man så här tjena som man går bara rakt igenom så här? Så här vinnande som får se nu, om jag ser ut som jag äger hela världen så bryr jag mig inte om någonting alls. Så kastar jag all huvud tillbaka så här hår så här, för jag kan alla svar, jag vet va. Pengar är ju bara papper så här. Mig! Stick! Ja, men jag gör ju alltihopa va. Är det inte så man ska stick! Ja, men, vänta, om jag ställer mig så här, till och med ödet gillar mig, du ser så här va? Nej. Ja, men vilken nivå ska det vara då? Så? Men om jag gör, alltså, har du kollat nu här när jag satt vitt i hela ansiktet så här? Nu har jag målat mig under armarna också, märker du det va? Och mina pjuck, det är lera va, tårna, det är nytt och klebigt. Alltså, man kan, och det, nu kan jag alla texterna på Boys Out of Toys nya LP. Jo, och så här kroppstrumpor över hela nyllet så här. Så, och sen det, har du hört den här? Och, har du hört den låten? Har du hört den då? Men då är man väl bäst va? Så här. Hör du? Ser ni? Kolla grabbar, vilken ball grabbar. Har ni sett så här? Har ni sett alltså så här? Vilken ball grabbar. Har ni sett vilken fin grabb alltså. Så man gjorde. Så. Tjena. Jag går före nu va? Ja, han får vara med, han! Thank you.
Men man är ju bra genom språket också. Vad man säger. Man får ju inte göra bort sig. Det är bra, det är präktiga, det är officiella. Språk ska ofta ges en sorts soliditet och pretension på allvar. Det ska fungera som om det står över känslan och villfarelsen. Och genom det ge ett sorts allvar, någon sorts tyngre, för att så är det ju. Det vet vi ju alla, och även du. Tänk så många gånger som man har gjort något enkelt självklart till det som man knappt fattar det. Språket kan verka utan blotter på något sätt, heltäckande, ett pansarspråk, plåt. Häromdagen så frågade någon en politiker, ja men du, vad tyckte du om den här pjäsen som du såg? Den var väl, den var mycket upplevelseintensiv. Upplevelseintensiv. Det här sättet att kodifiera språket och bepansra det. Någon frågade en ekonom, ja men behöver ni inte mer pengar till företaget? En viss typ av ägartillskott kan ses som mycket väsentligt i den situation. Så mera har blivit ägartillskott. Är det så här så kan man ju sätta ihop vad som helst. Men tyckte du verkligen om den där? Ja, jag hade en mycket svag, stark upplevelse inför det. Rent storlitet sett, alltså felrätt uttryckt så att säga. Ska det gå nu, Lasse? Vissa typer av situationer kan möjliggöra förskjutningar där inställelse leder över i betydelse för olika typer av avsked. Men kommer du sen då? Aktualiseringen av de målsättningar kring den typen av interaktion kan i sig leda in över i olika moment av inställelse. Ett språk utan hål in till människan som säger det. Har ni tänkt på det här sättet att vara officiellt förbannad, skarpt indignerad? Det här offentliga sättet att vara arg på. Detta är en oerhört neslig handling. Vi är djupt upprörda och chockerade. Starkt förda bakom ljuset. En skandal, obehaglig och hemskt, rent ut sagt förbannat. Man använder det starkaste man har, men officiellt så är det som att man väjer för att uttrycka en stark känslomässig närvaro i det man säger, va? Det är ju ingen som är förbannad i riksdagen till exempel. Vilken underlig konflikt det där. Tänk om vi skulle överföra det sättet att vara till vår vardag.
Jag är så himla stormande lycklig. Detta är min härligaste största dag i mitt liv. Underbart ljuvlig. Ord kan inte uttrycka mina tinningars bultande jubel. Denna stund är den roligaste jag har varit med om. Att uttrycka det starkaste man kan utan att det är något särskilt. Att klippa känslan i det. Hur blir det? Och hur säger man egentligen? Thank you.
det intuitiva konceptet är bra och hur det inte blir ifrågasatt på samma sätt som det som inte är det. Och hur så mycket vår kultur mest riktar in sig mot det som vi benämner bra. Bra och dåligt. Det blir rätt, inte båda. Inte regnbågens alla färger, utan kanske bara en. Det bra kan innehålla en pretension som ibland kan stänga oss ute från det andra som inte sägs vara det. För att vi sysslar ju så mycket med det bra. Så mycket så att vi kanske glömmer det andra. Och samtidigt så finns det en sorts indirekt rädsla i det. Ja, men om man gör bort sig, om man inte gör det där bra som är... Ja, men om jag vill ju så gärna. Ja, men det är lika bra att göra det där som att man inte gör bort sig. För att det är också där bra som de bra, det kan ju inte jag. Så det. Alltså så gör man det inte alls. Upplevelsernas alla hierarkier och hur vi ägnar oss åt dem. Men Ulla, han kan ju Elorge. Nu sist när vi åt på varuhuset så hade de en stående i entrén så det blues med den där inbyggda rytmmaskinen. Så allt stannade upp. Var har han lärt sig det där? Han jobbar ju på SL, han sitter i luckan, det låter som professionell. Alltså. Vad han kan. Men vad betyder det? Det bra äger ofta en sån pretension. Den översta toppen på hierarkin, det bästa. Men Olle kan man ju snacka med och beställa låtarna. Det är svårt att göra det på isstadion. Men det är bra. Ja, det är så ofta att man ska tillhöra det på något sätt. Annars så kanske man inte riktigt... Ja, det är nog bra. Men man måste nog veta lite i förväg om det är det eller inte. Annars så kanske inte det är så där som man tror. Alltså, pretensionen kan så ofta ställa en utanför upplevelsen där. Vi siktar då. Var är det bäst nu? Det är dit vi går och säger, ja, är det någonting det där nu då? För det här, ja, vad är det? Det är så här enkelt kan det ju inte vara. Bara stå och ösa på elavdelningen så här, Olle. Ja, men han kan ju. Alla perspektiv, alla ränder. Det är så ofta vi bara litar till pretensionen. Men hur blir det när myten av det bra står i vägen för det som verkligen är det? Myten. Hur blir det då? Thank you.
Bra. Alla de här centreringarna som vi så undligt söker oss till hela tiden. Målet. Det vi ska leva genom eller för. Tänk så många gånger som något dåligt har blivit upphöjt till något bra. Ibland så långt att man inte kan se skillnad på det. Man vill så väl, men jag ser inte det som händer utan mäter det mer ur någon sorts inympad regel för hur saker bara är och hur det ska vara. Men allt det andra då? Det är bra, det blir så lite på något sätt. Och tänk alla fantastiska, stora filosofier som har lindat in verkligheten i alla sina sätt. De kan bli så stora och innehålla så mycket idéer, så mycket språk och regler att de nästan helt står i vägen för sig själva. Man ser inte det där bakom för allt det här stora som står hitom. Alla dessa moln av ord, de där man sparar. Anledningen säkert till varför så många av dem finns kvar. Och för det mesta så är de också riktade mot allt det där bra, mot befrielsen, utopin. Det där långt där borta, det rätta, så är det. Det är snygga lås det där. Tankarna om friheten så omfattande att de låser till. Man ska följa alla dessa stora, grandiosa idéer och göra samma om igen en gång till. Men att tänka själv då? Ja, men det låter så rätt det de säger. Det är lätt att följa styrka. Det där direkta, omedelbara som bara förutsätter sig själv. Som verkar så där vinnande utan att det frågar något om sig själv. Det bra är så ofta kopplat till något spännande och kul. Ha kul är bra, tråkigt dåligt. Ja, till del så håller vi nästan på att få en kultur som håller på att riktas in mot det där. Det omedelbara och det roliga får en sorts verkan genom allt det där andra vid sidan av. Och så får inte det så stor plats, det där mångfacetteringen och valörerna som man skulle önska. Det är så många kulturer som har hamnat i någon sorts samma. Det är kul. Det är nästan samma televisionsprogram över hela jorden. Samma angloamerikanska musik finns där överallt. Det västerländska som stil kan gå igenom var man än befinner sig. Hus börjar likna de vi har hemma och telekommunikationerna och maten och modet och våra sätt. Och idéer sprids på en timme över jorden direkt i tv. Apparater som säger det bra finns var man än befinner sig. Det pysar. Mycket blir så lika. Ja, kanske man får passa sig. Det är bra. Tänk om det leder ut till något annat.
Jo. Ja visst. Med Jeanette.